Roberto Fortesta Cruz, IF Varta. Föreningsgiftet 2015, vi är år två förening. Spontant kan jag nämna en hel del grejer som varit väldigt givande under året som gått. Det jag kan nämna som sagt är till exempel de olika projekten vi gjort inom föreningen. Trygghetsvandringen igen, de gemensamma utbildningarna vi har gjort med andra föreningar inom projektet där vi har haft ledarutbildningar och så vidare. Vi har ju lyckats få till skolsamverkan med en skola i vårt närområde, Ryaskolan får vara mer exakt, som startar nu i 2016. Vad är det mer? Åh gud, det är så mycket. Där blir det hjärnsläpp ungefär. Pausa vad jag tycker. Får pausa. Vad är det mer? Gud. Nej, det är fel. Pausa.